Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና Och idag ska vi få ta del av levande ordet för den här dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል ጎይታ እሙንነትና እዩ ዝርኢ ዝብል እዩ Och dagens ord det är Gud ser till vårt trofasthet. እሙንነት ካብቲ ሓደ ናይ እግዚአብሔር ባህሪ እዩ Trofasthet det är en av Guds karaktär. አምላኽ ባህሪኡ ኣብ ደቁ ፍርዮ ይፈትዩ Gud älskar att se sin karaktär i hans barns. ስለዚ ኣብ ህይወትና ካብቲ ሓደ ከነዕብዮ ዘለና እሙንነት እዩ Så en av de sakerna vi behöver kämpa för att öka i våra liv det är trofasthet. ንኣምላኽ ዝሃበና እሙናት ምዃን Det är att vara trofast till de människor som Gud har satt i våra liv. ንዝኣምኑና ሰባት እሙናት ምዃን Att vara trofasta till de som litar på oss. ኣብ ኩሉ ነገራትና እሙንነት ከነዕብ ኣለና Vi behöver öka trofasthet i alla platser vi går in eller vi arbetar med. ካብቲ ሓደ ኣብ ህይወትና እግዚአብሔር ዘዕብየና ናብ ዝቕፅል ደረጃ ዝኣምነና ኣብቲ መጀመርታ ዝሃበና እሙናት እንተኾይና Så ett sätt som Gud gör att han upphöjer oss till nästa steg det är när han ser vår trofasthet i det lilla han har gett oss först. ስለዚ ሓደ ጊዜ ንእግዚአብሔር በቃ እግዚአብሔር ዓብየኒ ናብዚ ነገር ወስኸን ንገለ መባል ብዙሓት ላይ ኣይኮነን Så ibland att be och säga Gud snälla öka mig, höj mig till nästa steg. Vi behöver inte göra sånt. ነቲ ሂቡካ ዘሎ እሙንኩም Det behövs bara att vara trofast i det han har gett dig. እሱ ኢት መንገዲ ናብ ዝቕፅል ደረጃ ክትዓብድ ገብረካ Det är vägen som gör att du ökas till nästa steg. ስለዚ እግዚአብሔር ናብ ዝቕፅል ደረጃ ንኽዕብየካ ዘዕብየካ ንእሽተይ ነገር መጀመርታ ኢድካ ዶ ትወልካ Så för att Gud ska upphöja dig till nästa steg, det första han gör är att han ger dig en liten sak för att du ska kunna vara trofast i. ኣብ ማቴዎስ 25 ካብ ጥቕሲ 14 ደሎ ከምዚ ይብል I Matteus evangeliet kapitel 25 från vers 14 står det så här. መገሻ ከም ዝደለየ ሰብ እሞ ንገላውኡ ፀዊዑ ገንዘቦም ዝሃቦም እዩ ንነብስ ወከፎም ከከም ዓቕሞም ንሓደ 5 መኽሊት ንሓደ ካልኣይ 2 ነቲ ሳልሳይ ድማ ሓደ ሂብዎም ገሸ እቲ 5 መኽሊት ዝወሰደ በኣበኣ ኸይዱ ብኡኡ ነገደ 5 ካልእ መኽሊት ድማ ወሰኸ እቲ በዓል 2 ከዓ ከምኡ 2 ካልእ ረበሐ እቲ ሓደ ዝወሰደ ግና ከይዱ ምድሩ ክዒቱ ወርቂ ጎይትኡ ሓበአ ድሕሪ ብዙሕ ዘመናት ከዓ ጎይቶኦም እቶም ባሮት መፀ ምሳታቶም እውን ተፀባፀበ እቲ 5 መኽሊት ዝወሰደ ካልእ 5 መኽሊት ኣምፅአ ጎይታይ 5 መኽሊት ሂብካኒ እንሆ ካልእ 5 መኽሊት ረባሕኩ እናበለ ቀረበ እቲ ጎይትኡ ሕራይ ኣታሕያዋይ እሙን ባርያይ ብሒደት ተኣሚንካ ኢኻ እሞ ኣብ ብዙሕ ክሸመካ እየ ናብ ሓጎስ ጎይታኻ እቶም በሎ እቲ ካልእ መኽሊት ዝወሰደ እቲ 2 መኽሊት ዝወሰደ ድማ ቀሪቡ ንጎይትኡ 2 መኽሊት ሂብካኒ እንሆ 2 ካልእ መኽሊት ረባሕኩ በለ ጎይትኡ ከዓ ሕራይ ኣታሕያዋይ እሙን ባርያይ ብሒደት ተኣሚንካኒ ኢኻ እሞ ኣብ ብዙሕ ክሸመካ እየ ናብ ሓጎስ ጎይታኻ እቶ እቲ ሓደ መኽሊት ዝወሰደ ድማ ቀሪቡ ጎይታይ ዘይዘራእካዮ እትዓፅድ ዘይበተንካዮ እትእክብ ጽኑዕ ሰብኣይ ምዃንካ ፈሊጠ እሞ ፈሪሄ ኸድኩ እቲ መኽሊት ኣብ ምድሪ ሓባእክዎ እንሆ ገንዘብካ በሎ እቲ ጎይትኡ ግና መሊሱ በሎ ኣታ ክፉእ ሓካይ ባርያይ ዘይዘራእክዎ ከም ዝዓፅድ ዘይበተንክዎ ከዓ ከም ዝእክብ ፈሊጥካ ኣለኻ እምበኣርሲ እቲ ገንዘበይ ንሰረፍቲ ክትቦ ምተገብአካ ነይሩ ኣነ ከዓ መፅየ ምስ ወለዱ መወሰድክዎ ደጊም እቲ መኽሊት ኣግድፍዎ እሞ ነቲ 10 መኽሊት ዘለዎ ሃብዎ በለ ክሳብ 28 Så från vers 14 till vers 28 står det. Det ska bli som en man skulle resa utomlands. Han kallade till sig sina tjänare och anförtrodde dem sin förmögenhet. En gav han 5 talenter, en annan gav han 2 och en tredje 1 talent. Åt var och en efter hans förmåga. Sedan reste han bort. Den som hade fått 5 talenter gick genast och gjorde affärer med dem och tjänade 5 talenter till. Den som hade fått 2 talenter tjänade på samma sätt 2 till. Men den som hade fått 1 talent gick bort och grävde ner den i jorden och gömde sin herres pengar. En lång tid därefter kom hans tjänares herre, krävde redovisning av dem. Den som hade fått 5 talenter kom då och bar fram 5 talenter till och sade: Herre, du anförtrodde mig 5 talenter, här är 5 till. Och jag har tjänat. Hans herre sade till honom: Bra, du goda och trogna tjänare. Du var trogen i det lilla, jag ska sätta dig över mycket. Gå in i din tjänares glädje. Så kom också den som hade fått 2 talenter fram och sade: Herre, du anförtrodde mig 2 talenter. Här är 2 till som jag har tjänat. Hans herre sade till honom: Bra, du goda och trogna tjänare. Du var trogen i det lilla, jag ska sätta dig över mycket. Gå in i din herres glädje. Även den som hade fått 1 talent kom fram.
Han sade, Herre, jag visste att du var en hård man som skördar där du inte har sått och samlar in där du inte har stött ut. Jag var rädd och gick och gömde din talent i jorden. Här är du, här har du vad som är ditt. Hans herre svarade honom, du usle och late tjänare. Visste du att jag skördar där jag inte har sått och samlar in där jag inte har stött ut? Då skulle du ha satt mina pengar på banken så att jag hade fått igen det som är mitt med ränta när jag kom. Ta nu ifrån honom talenten och ge den till honom som har 10 talenter. ኣብዚ ጽሑፍ እዚ ጎይታ ኣተኪሩ ዝዛረበሉ ነገር እንተ ደኣ ዝተውዒልናዮ እሙንነቶም እዩ Så en av de punkterna som Herren Gud poängterar i den här verserna, det är trofasthet. እግዚአብሔር ኣምላኽ ንእሙንነትና ምስ ናይ ካልእ ሰብ እሙንነት ኣዋዳዲሩ ይኮነ ንሪኦ När Gud kollar på vår trofasthet, han jämför inte det med någon annans trofasthet. ምስቲ ንዓና ዝሃበና እዩ ዝሪኦ Han jämför det med de sakerna han har gett i våra liv. ምክንያቱ ንነብሲ ወከፎም ዓዓቕሞም ሃቦም ይድብል Och det står, han gav var och en efter sin egen förmåga. ስለዚ እሙንነቶም ድማ በቲ ዝተዋሃቦም ዓቕሚ እዩ ድውሰን Så deras trofasthet avgörs med det de har fått. ስለዚ ክሳዕ ክንደይ ኣብታ እግዚኣብሔር ሂበኩም ዘሎ ክሳብ ክንደይ ኣብታ ኣምላኽ ከፊትልኩም ዘሎ እሙናት እዮም Så till vilken nivå är ni trofasta i det Gud har öppnat för er, i det Gud som har gett er? ነብሲ ወከፍ ኣምላኽ ድኸፍተልኩም ዘበለ ኣገልግሎት ኣዝኹም ነቲ ዝተኸፈተልኩም ብምሉእ ሓይልኩም እሙናት ኩኑ Så var en som Herren har öppnat tjänst för, var trofasta i det han har gett er. ንኣምላኽ ዝሃበኩም ኣገልግሎት ኤክስኪዝ ኣይትግበሩ Gör inga ursäkter för det tjänst som Herren Gud har gett er. ምኽንያታት ኣይትድለዩ Hitta inte ursäkter. ብዙሓት ሰባት ካብቲ ሓደ ኣብ ኣገልግሎቶም ዘይዓብዪ ቤተ ክርስቲያኖም ሓደ ኣፍ ደጋ ክትከፍተሎም ኮላ ንዕኡ እሙናት ኣይኮኑ En av de anledningarna varför man inte växer i den tjänsten, ibland när församlingen öppnar en möjlighet för dig, att man inte är trofast. ስለዚ እግዚኣብሔር ኣብቲ ቤት ከዕብዮም ኣይከለን Och det är därför Gud kan inte göra att de kan växa i den församlingen. ምክንያቱ ነታ መጀመርታ ዝተኸፈተትሎም እሙናት ኣይኮኑ Och det är för att de var inte trofasta i det lilla som Herren hade öppnat för dem. ርኢኹም ነዞም ሰባት እዚኦም ኣብ ዓብ ድሾሞም ዝነበረ ኣብቲ ዝሃቦም እሙናት ስለ ዝነበሩ እዩ Varför han gav visa en stor plattform, det var för att de var trofasta i det lilla han hade gett dem. ብኻልእ ኣዘራርባ እሙንነት መንገዲ ዕቤት እዩ Så med andra ord, trofasthet är vägen till nästa steg. እዚ ፕሪንስፕል ኣብ ኩሉ ይድሰርሕ Den här principen funkar i alla. ኣብ ገንዘብ ይሰርሕ Det funkar i pengar. ኣብ ስራሕኩም ይሰርሕ Det funkar i er arbete. ኣብ ቤተ ክርስቲያንኩም ይሰርሕ Det funkar i er församling. ኣብ ኩሉ ሂወትኩም ይትሰርሕ I allt era liv funkar den här principen. ክሳብ ኣብቲ ዝጀመርኩሞን ማዕፆ ዝተኸፈተልኩምን እሙናት ዘይኮንኩም ናብ ትቕፅል ደረጃ ኣይተሓልፉን ኢኹም Så till den nivå att ni inte är trofasta i det som har blivit öppen för er, så kommer ni inte kunna gå till nästa steg. እሙንነት ይዕብየካ Trofasthet gör att du kan växa. ዘይእሙንነት ድማ ኣብ ዘለኻዮ ጠጠው የብለካ Och otrofasthet gör att du stannar där du står. ስለዚ ናይ እሙንነት ካራክተር ይሃለወና Så låt oss ha karaktär av trofasthet. ኣዚና ርግፀኛታት ንኹን ኣብቲ ዝተኸፈተልና ኣፍ ደገ ኣዚና እሙናት ምዃንና Så låt oss vara väldigt övertygade att vi är trofasta i det dörr som öppnas för oss. ሰብ ንኽሪኤልኩም እሙናት ኣይትኾኑ Var inte trofasta för att människor ska se till er. እሙንነትኩም ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ይድረህ Er trofasthet syns inför Gud. ሳምታይምስ ሰባት ከይርእይዎ ይኽእሉ እዮም Ibland det kan vara att människor inte ens ser det. ኢትስ ኦኬ ክሳዕ ቅድሚ ኣምላኽ ናይ ብሓቂ እሙናት ዝኾንኩም ኣምላኽ ከም ዝረአ ክገብሮ እዩ Det är okej. Bara ni är trofasta inför Gud så kommer Gud göra att det visas fram er trofasthet. ኣብ ሂወትኩም ናይ ግድን ብኢድ ኣምላኽ ዕቤት ክመጽእ እዩ Och då kommer Guds hands växt kommer komma i era liv. ስለዚ ክትዓብዪ ትደሊ እንትኾንኩም እሙንነትካ ኣብ ሂወትኩም ዓብዩ Så om ni vill växa, låt er trofasthet också växa i era liv. ኣብ ንእሽተይ እሙን ድኾነ ኣብ ዓብ ድማ ይሽየም Den som är trofast i det lilla är också kommer satt i det större saker. ንሓደ ሰብ ተኣሚንኩም ከተገልግሉ ዶ ይትኽእሉ Om ni inte är trofasta och tjänar en person, ንኣምላኽ ስታድዮም ሃበኒ እንተበልኩሞ ኣይሂበኩምን እዩ om ni ber till Herren att han ska ge er stadium, så kommer han inte ge er det. ምክንያቱ ንሓደ ሰብ እሙናት ኣይኮንኩምን Det är för att ni inte är trofasta en enda människa. ኣብ ሚእቲ ቅርሺ እሙናት ዘይኮንኩም እግዚኣብሔር ናብ ሚልዮን ኣይሕልፈኩምን እዩ Om ni inte är trofasta i 100 kronor så kommer inte Gud ta er till miljoner. ኣብታ ንእሽተይ ዝተዋሃበትኩም ናይ ስራሕኩም ኣፍ ደገ እሙናት ዘይኮንኩም ናብ ሓላፍነት ኣምላኽ ኣይሕልፈኩምን እዩ Om ni inte är trofasta i en som en anställd roll så kommer inte Gud kunna skicka upp er till nästa nivå som en chefsposition. ዘይቋርፅ ዕቤት ኣብ ሂወቶም ዘለዎም ሰባት እንድሕር ርኢኩም Om ni följer personer som har konstant tillväxt i deras liv,
ዘይቋርጽ ዝኽተልዎ ፕሪንሲፕል ከዓ ኣለዎም ማለት እዩ Det betyder att de har en princip som de följer konstant utan avvika. ካብቲ ሓደ ዝኽተልዎ ፕሪንሲፕል ኣብቲ ዝተዋሃቦም እሙናት ምዃን እዩ Och en av de principerna som de följer det är att vara trofast i det de har fått. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.